behöver man aldrig känna det här att hon tar kommandot, eller hur? Det går ju jättebra, Susanne. Titta. Jag tycker det är mycket bättre än vad jag trodde. Ja, där. Ja, samma. Ja. Nej. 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 Hon håller på så hela långtiderna. Ja, det gör det nytta idag kan jag säga. Sådana gånger gör dubbelt så mycket nytta när man gör lite motstånd också. Då får du jobba för det. Ja, man brukar inte ligga så mycket i bakgrunden. Nej. Det kan man inte. Titta. Vilken då? Jag sa de tittar på dig. Jag tänker ni alltid titta med på dig. Det där var kanonövning på henne. Jag kan inte ha tänkt så mycket, men att jo, det har vi ju, för vi har ju faktiskt lagt på den hela linjen. Nej. Kanon. Fattningarna blir dubbelt bra till exempel. Är det fel eller? Nej, det är rätt galopp, men man får ju förbi så måste ta stöd hit. Man kan inte skjuta dem hela tiden emellan. Nej. Sluta.